Har du funderingar på vad är responsiv design? Eftersom de flesta av oss använder internet dagligen och ofta så använder man dator med stor skärm, glömmer man av att det även används mobila utrustningar med små skärmar. Andelen användare med mobila enheter ökar snabbt och redan 2011 var det 11% som surfade på mobilen. År 2013 var siffran 25% och under 2014 var andelen större än de som använde vanliga skärmar. Så vad betyder detta för dig? Enkelt förklarat, om du inte vill förlora besökare till din webbsida så bör du skapa en sida som är anpassad för mobil användning. För problem uppstår när man besöker din webbsida idag så ser den förmodligen konstig ut i en mobilskärm. Med en responsiv hemsida så anpassar sig webbsidan till skärmens storlek. Så, istället för att göra två olika typer av hemsidor, en för mobil och en för vanlig skärm, så anpassar sidan nu automatiskt till olika skärmstorlekar. Du får mer nöjda besökare och det leder till nöjda kunder. Så vill du satsa på en responsiv hemsida för din verksamhet, så är det något vi kan hjälpa dig med. Kontakta oss idag!